Välkomna till geovloggen och vår sista dag här på Åland. Idag ska vi ta lite cacher som vi har lämnade kvar borta på Eckerö. Någon som vi DNF-ade och någon som vi inte orkade ta just då när vi kom häromdagen. Och sen ska vi ta reda på vad Karis gör här helt enkelt. Jag ska dessutom presentera för en ny kompis, så där får ni inte missa. Så fortsätt titta och glöm här inte och prenumerera. Jag har kommit fram till en traditionell cache här nu med 288 favoritpoäng, en large. Ha det roligt, inte skriva i loggen, papper bort. Det går någon bäck där nere. Vi ser vad jag har här då. Här är något. Kan du öppna den? Tack för brännässlorna. Jaha, vi ska sy. Kan du sy? Oh. Nej. Är det med sykunskapen? Oh shit. Att, Senast jag sydde då gick jag i 4. Oj, kolla. Ja, den här var ju snygg. Kolla. Ja. Den här kommer inte jag klara av. Jag har ju skitlångt namn. Men du får skriva GV. Hallå. Tänk lite. Har du några där då? Ja, jag sa ju precis det. Jag har flera här. Ja, det här blir ju intressant. Hur gör man? Jag tar inspiration här av en tidigare. Där, snyggt. Du får ordning på det. Tveksamt. Jag tror kanske man kan tyda vad det står i alla fall. Det är väl saker man kan läsa vem som har varit här. Och där är han ju. Vi är tillbaka på Kärringsund där vi var vår första dag. Och här letar vi efter en cache jättelänge länge. Och så fick vi tips om vart den kunde vara. Så vi gav oss ut igen här sista dagen. Och här sen hittade den direkt. Det borde vi gjort sist med. Exakt. Faktiskt. Hon är ju snabb. Men vi gick här och letade runt det här trädet och upp i trädet och ner och ingenstans. Jag tror att vi hittar den så snabbt nu på grund av min nya kompis. The DNF man! Ja, han får bli min nya maskot. Så kanske det går lite lättare att hitta cacherna i fortsättningen. Får ta fram honom när det är DNF så kanske det ordnar sig liksom. Ja, men det här gick ju undan. Vi kom ju här och gick och kunde vi missa den här. Alltså kommer du med dig som han sa, kommer du från den här vinkeln ser du nu direkt. Ja, men jag kom från den Jag har vinkeln. ju gått på alla Jag kom från alla möjliga vinklar. Ja, Uppifrån och nerifrån ja, och sidled och... Jag tycker jag granskar den där granen också. Jag tycker jag borde sett den liksom. Det... Ja, så jävla klantigt. Ja, dessvärre. Åh. Ibland funkar det bara inte. Nej, men det är tack vare min lilla kompis här, vet du. Han bringar lycka. Alltså han får hänga med nu. Då åker vi vidare till nästa cache. Snart ska vi ta färjan över där borta. Men först lite geocaching här i närheten. Ska logga ett TB-hotell. Se om det finns några TB som vi kan ta med oss till Sverige. Stod lite regular där på den här
Jag ser det ut som att du har fått syn på något. Det låter som att det är något i. Oj. Det var bara loggboken i. Tror jag lämnar en visitkort här. Där ligger den bra. Det var synd att det inte var något TB där. Vi var först idag. Var någon här igår? Men jag brukar alltid vara någon som är före oss. Ja. Vidare mot nästa cache. Nu har vi lämnat Åland, åkt över Ålands hav och kommit in på svensk mark. Och rakt in i den svenska skogen. Det har tydligen regnat här också så det är lite blött. Jag håller på och letar efter en traditionell som en adder. 12 meter har jag för mig. 4 meter. Och som vanligt är det en massa mygg i skogen. 10 meter har jag här. 1 meter. Ja, har du bara 1 meter så borde du vara närmare. En skylt här. Ja, där är något. Snyggt! En mygg och det är fåglar. Åh. Ah! De är överallt. Jag försöker få mitten den där också. Snyggt. Återställd. Fly myggen. Ah. Nu åker vi vidare. Lite sämre väder här i Sverige än vad det var i Åland. Där var det ändå så här runt 23 grader. Här är det så att regnen är i luften. Det har ju regnat nyligen för det är väldigt blött. Har den? Har den? Har den? Hon har den! Det här är en challenge-myst. Man måste logga 50 kyrkcacher för att få logga den här. Och det, ni som har varit med på kanalen och sett de tidigare videorna har sett att vi har loggat väldigt många kyrkor. Och här står vi i Börstils kyrka. Många kyrkor blir det när man är ute i geocacher. Nu åker vi vidare. Mycket bilåkande har det blivit idag. Från Åland och till Sverige och nu är vi i Forsmark. Vi ska gå en liten labbrunda här för att avsluta dagen. Forsmark bruk är en av landets bäst bevarade byggnadsminnen. Bruket anlades av kronan redan 1570. Men man tror att bönderna i Forsmark tillverkade järn redan under 1400-talet. Eller kanske tidigare ändå. Här ska vi svara på en fråga om dasset. Den här jag svarar på. Det var rätt. Ja. Slutförd. Ska vi gå vidare till prästgården.
Där borta har vi prästgården. Det är ett privat område just nu så jag tänker inte gå in där. Prästgården i Forsmark bruk uppfördes år 1869. Byggnaden användes som prästgård en bit in på 1960-talet. Oj, jag gillar det där. Ja. Här ska vi då svara på en fråga om prästgården. Nej, oj herregud, jag skrev fel. Jag kan börja om då. Ett jättelångt svar. Ja, den delen är rätt. Nu. Vart är rätt? Och jag kommer fram till en tradd här i Forsmark bruk. Svårighet 2. Jag försvann in här. Du hade nollan närmare här än vad jag hade i det andra hålet. Jag ser ingenting, det är så mörkt. Du tror inte det är något hål på andra sidan? Det kan det absolut vara. Jag går och kollar. Där är det. Jag stod ju precis bredvid den. Precis bredvid den. Jag var galen på de där flugorna. Det här var jättevackert. Här har vi Forsmarks värdshus. Byggnaden uppfördes omkring 1870. Fasaden var då panelad och rikt dekorerad. Där fanns också ett labbsteg som vi precis har svarat på, där man skulle ta reda på lite information om värdshuset. Nu ska vi gå vidare till sista steget. Här har vi kommit fram till den gamla herrgården som var klar 1765. Men stod sig inte pampigt med grannbrukets nya fina herrgårdar. Forsmarks gamla herrgård ansågs alltför anspråkslös och en aning ålderdomlig. Den dåvarande brukspatronen tog då kontakt med hovarkitekten som fick i uppdrag att rita en ny herrgård och dessutom göra en ordentlig generalplan för hela bruket. År 1774 stod den nya herrgården färdig, något som John Hennings aldrig fick glädjas åt. Han avled 1773 endast 44 år gammal. Och här då ska vi svara på sista frågan. Får du ta reda på svaret? Fram till. Aha. Fram till ungefär när jag föddes. Är svaret på frågan. Slutförd, grattis. Du har svarat rätt. Grattis! Du har slutfört en promenad i Forsmarks bruk. Hur mycket ser vi labb? Verkligen. I en vacker miljö. Nu är det bonusen alltså. Och här vid stora herrgården tackar jag för mig. Tack för att ni har tittat på den här vloggen och den sista vloggen från Åland som började i Åland och slutade här på svensk mark vid en stor herrgård. Pampigt och fint. Ja. Glöm inte att prenumerera, dela och gilla så hörs vi snart igen. Hej då!